Nu ska vi åka omtåg. Anten Gräfsnäs. Och tåget går om 25 minuter. Vi tar en liten runda och tittar. Så häng med. Nu är det min tur snart. Jag är där på det. Här är biljetterna. Jo, det får jag. Det för oss gamlingar att gå på posten här. Där ser vi rälsbussen sen också. Ni. Ja. Här kan vi sitta. Gå och öppna. Nej. Nej. En kamera. Här går det. Ja, det är det. Ja, det är det. Gå in i träbänksvagnen, titta. Tjusiga detaljer. Och här ser vi lite närbild på rälsbussen. Och nu sitter vi alltså i sista vagnen där. Nu är det ungefär 20 minuter kvar tills vi ska åka till Gräfsnäs och vända så att säga. Och verkstaden. Antar jag. Godsvagnen med alla barnvagnar. Fantastiskt här. Mm. Och där har vi rälsbussen igen. Den går nästa tur. Men vi åker omtåget båda rundorna så att säga. Som sagt, välkomna hit. Och era biljetter köper ni i stationshuset. Och när ni fått er biljett så är ni välkomna ombord på tåget. Den stora och svåra frågan är vilken vagn ska vi nu åka i? De är renoverade till grundutförande så de har tre bänkar. Och då är det ju lämpligt att berätta för sina barn att så här gick det till. Förr i tiden, ja. Tåget kommer att göra uppehåll i vagn. Hade några öl i det? Kött och liksom potatissallad. Det var ju bara så du kan borta vi nu. Nej. Det blir bra. Ska jag skicka bort dem så kan man. Vi sitter i sista vagnen. Och så
de kör på varsin sida. Vad? Jaha. Någon som vet varför den ena konduktören går på höger sida och den andra på vänster? Open. Fast lite dolt. Väldigt högt nerhopp sista steget här. Jag ser hur mycket folk. Nu ska vi gå över på andra sidan här och kolla lite på. Eller så står vi på den här sidan. De flesta verkar gå över på andra sidan. Började regna lite. Ordentligt.
Och det här stationshuset var med i 100-åringen som försvann. Fast det här inte var någon vagn. Så det tog henne nästan ett år innan hon hade fått den. Här sitter vi. Där kommer vi att vänta loket och sätta det i andra änden så vi kommer tillbaka. Ni är välkomna av att titta på det. Här går vi upp mot höger sida. Med fina hus bredvid. Går han tillbaks. Då gör vi så istället då. Välkomna till Gräfsnäs station. Nu ska vi vända loket. Det är ju så att saker och ting är ju ganska tunga när man håller på med järnvägar på riktigt som vi gör här. Den här skivan som jag står på som gungar så är fint, den väger ungefär 10 ton. Och loket väger någonstans 47-48 ton beroende på hur mycket det är lastat. Det är ju ganska nyvattnat så att det finns ju garanterat 5 ton vatten i tändern. Och tyvärr börjar det regna nu, precis när de ska vända loket.
Det är dags att hoppa på. Ska vi åka tillbaka snart. Daddy, I can see the future. Jag kan berätta att bakom där, bakom toaletten där, så ligger Gräfnäs slottspark. Många stannar där och tar nästa tåg tillbaks om några timmar. Yngsta konduktören jag sett. Livet är så, om man säger för varje människa. Det var kul. Var det några som ville kliva upp? Batteriet tog slut och nu är vi tillbaks i Anten igen, så
Tack för att ni tittat och skriv något i kommentarerna, så det är jätteglad. Och så kollar ni lite andra filmer också. Det här är RKMA, Anten Gräfsnäs, utanför Allingsås någonstans.